Och nu så vill Sverker Hård, chef för myndigheten för kulturanalys, och Britt Holtebäck, sektionsledare för internationella tvärgående uppdrag vid Norsk kulturråd, önska välkomna. Så välkomna. Tack så mycket och välkomna. Jag vet inte om vi möjligen är det tredje paret som säger välkomna idag. Alla väntar väl på att konferensen ska komma igång. Vi är 400 stycken här idag, minst, förmodligen fler. Och jag tror att alla har märkt ett ökat intresse för kulturpolitik. Till viss del kan ju detta bero på ett genuint ökat intresse för kultur, konst, att yttra sig, men det är nog också en tydlig indikation på att kultur är en del av samhället i stort. Och när samhället förändras så måste politiken vara vaken. De nordiska länderna har fått se en ganska stor samhällsförändring med en migration och med en mängd utmaningar som följer av detta. Och då kräver det att alla politikområden står på tå för att svara mot den här utmaningen. Nordiska ministerrådet har fattat beslut om ett samarbetsprogram att stödja de nordiska länderna i arbetet med integration och inkludering. Och de nordiska kulturministrarna har gemensamt lyft frågan om kulturens roll för inkludering och integration. Och där har vi ju temat för dagen, mötet mellan kulturpolitik och integration. Och det är en rad frågor som ges tillkännas som måste svaras på för att vässa politiken i detta. Vilka får vara med och på vilka villkor? Hur kan konst och kultur bidra till integration? Men också den frågan som dök upp lite tidigare idag. Vad innebär det för kulturen att den blir ett redskap i integrationspolitiken? Det är frågor som är angelägna. Sen vill jag också liksom uppmärksamma på en ny företeelse i det nordiska samarbetet som har att göra med att det krävs just kunskap och underlag för att få ett fast avstamp för att ta sig an de politiska visionerna och målen. Och kulturanalys har i Sverige just den rollen att vara ett stöd till politik. Och nu har vi fått i uppdrag av Nordiska ministerrådet att skapa kulturanalys Norden och bli en spelare och ett stöd för politik i det nordiska samarbetet. Och hela den här dagen präglas ju ganska mycket av de rapporter som redan har kommit fram. Rapporter är liksom bara halva jobbet egentligen, utan rätt mycket är det nu ni som tar vid att diskutera vad säger de här rapporten och vad blir nästa steg. Och jag hoppas att det ska bli en bra konferens med det som utgångspunkt. Ja, då säger jag kära kultur- och demokratiminister, kära påtroppne statssekretär, kära alla sammen som har tagit sig brye med att komma, alltså från hela Norden, alla de nordiska länderna, för att vara med på denna konferensen som då heter Vem får vara med? Och då är jag nummer 5 som säger välkommen. Så jag är alltså från Norsk kulturråd. Och vi i Norsk kulturråd är heldiga att få leda det projektet som heter Inkluderande kulturliv i Norden. Och det betyder att det är därför jag är här, och det är på vägna av detta projekt jag är här och kan ha fått, och vi har fått vara med och lage denna konferensen. Detta projekt går alltså i 3 år, från 2017 till 2019, och vi ska lägga till rätta för att nordisk erfaring och kunskap ska utväxlas och göras tillgänglig, och vi ska kartlägga barriärer. Och målet är att alla länder ska lära av varandra och att Norden ska bli ett bättre område att bo i och att kulturlivet ska bli mer inkluderande och rikare. Och vi syns att det är ganska höga förväntningar till ett 3-årigt projekt, och det är bra. Det är också så att detta var då en prioritering i formanskapet till det norske formanskapet i Nordisk ministerråd i 2017, och vi syns därför det passar extra gott att denna konferensen blir arrangerad här i Stockholm nå vid ingången till det svenska formanskapet i Nordisk ministerråd i 2018.
Så är det ju sånt som det också har sagt där, att heldigvis så har vi ju jobbat med dessa spörsmålen i alla de nordiska länderna i många år. Och vi har då goda och dåliga erfarenheter som vi kan dela med varandra. Och någon av dem ska vi höra om här idag, och vi är extra stolt från Norsk Kulturråds sida över att lägga fram evaluering av en viktig ordning för oss, aspirantordningen. Och då är det också en helt blodfärsk evaluering som blir presenterad för första gången idag. Samtidigt som vi har jobbat med detta i många år, så är ju kultur och inkludering ett fält som är i ändring. Och där situationen ändrar sig, virkemedlen må ändra sig med det. Och alla de nordiska länderna tränger en robust och tydlig kulturpolitik som tar in hela verkligheten i sig. Och det är ju områden som gäller oss som människor, och det är vi möter kulturlivet som på många måter och på olika måter och är berörda av det. I löp av dagen idag ska vi se på erfaringer från hela Norden, och jag tänker att kanske det att man lyfter blicket lite från en nationell verklighet och över i en nordisk verklighet och en lite annan ingång kan göra att vi kan ge ny kunskap till hurdan och ny tänkning omkring hurdan vi kan utforma en kulturpolitik för våra egna land och hurdan den ska vara för att också kulturfältet ska möta den verkligheten vi står i på en god måte i åren framöver. Så vill jag också säga si en stor tack till Kulturanalys Norden som har varit en helt suverän och kunskapsrik och inspirerande samarbetspart till denna konferensen. Och så har jag förstått det slik att dere har arrangerat kulturpolitiska dagar tidigare, men att de har inte varit för nordisk nivå. Och då hoppas jag ju att denna dagen visar att det är nyttigt och kanske är något vi kan göra igen. Och så säger jag då välkommen, god konferens och god arbetsdag idag. Tack så mycket.